Hej och välkomna till ett ny video. Idag hade jag tänkt att köra den här. Blood on Iron heter den. Så vi kör väl play. Och sen det här starting Roblox. Så väntar man lite. Blood on Iron spykoder. Kvartörig. Battle. Och så hålla Frankrike eller England. På den här är lite lyxare att vara Frankrike faktiskt. Och så kör vi. Eller vi gör faktiskt så här nu. Vi gör Olman. Så man blir en skägg. Och nu ska man spektata tills nästa rond. Här är några engelsmän med fiender. Här är en fransman som är död. Det är därför man inte ser deras namn. Alla engelsman väljer in. Fast på den här så problem. Det jag inte tycker om är det. Jag förstår ingenting hur man skjuter med de här bössorna. Skriv i kommentaren om hur man skjuter i bössorna ifall man vet, ni vet. Den här engelsman, det verkar gå lite sämre för fransmännen. Eller vänta lite, det går ju dåligt för engelsmännen. Fast de har så många här så har de nog inte så många utspridda. Det är lite lyxare att vara fransman på den här. En engelsman. Ge gärna tumme upp till den här videon så blir jag jätteglad. Snälla gör det. Så kan jag göra lite fler videos än vad jag gör. Jag gör ju det ganska ofta, fast jag kan göra ännu oftare om ni gör fler tummar upp och tittar på videosen så att de blir populära. Här är några engelsmän som siktar med sina bössor och skjuter. Är det några fransmän här? De har ju byggt upp första basen här. Här kan man. Man kan faktiskt inte. Jag tror faktiskt att de har skjutit på några fransmän. Alltså det här kommer vi ta hur långt som helst. Jag tror att det är bäst att vi pausar nu. Baks, men matchen är inte tagit slut. Men jag har hittat var fransmännen är någonstans. De har tagit den här basen och skjutit mig. Så här ser fransmännen ut. Vad elak alla. De skjuter med kanoner. Han är en här är slåss. Här är liksom tre mot en. Där var den där britten död. En brissare har dött. Jag tror att fransmännen egentligen vinner. Vi är fler i alla fall. Och den här har ont om liv. Skjut inte honom. Nej, skjut inte. Don't fire. Hon måste sikta. Vi pausar. Då är vi tillbaks. Vi pausade där. Ingen fiende har dött sen dess. De har fortfarande. Ja, de har fyra stycken. Jag tror att de hade tre. Döda någon. Nu tillbaks igen. Det här gick inte så jävligt.
Det är 2 minuter. Det kan ta 2 minuter. Jag tror faktiskt att vi måste pausa igen. Det börjar bli långtråkigt att vänta här. Då är vi tillbaks. Nu anfaller vi. Nu... Vi gör så här. Så här. Om man trycker på X så händer det här. Vi anfaller brissarna. Varför skulle vi inte göra ett överraskningsanfall? Ingen har dött än. Vi går väl till krigsbasen. En engelsman är död. Left var det någon som skrev. Oj, det där var nog inte så. Åh, han dog verkligen så. Vi behöver någon artiller i mast. Oj. Det här är ju många frans. Ifall ingen kommer hit så kan... Och så står det... Vad många fransmän! De öppnar eld på engelsmännen. De har 2 engelsmän i döda. Nice shot, skrev han. Det här var ju ganska bra skjutet. Och så måste vi skriver. Attack! Vi måste anfalla. Attack! Attackera brissarna! Det går bra för fransmännen. De där är döda. Men den där hita landen lever fort när han nu dog. Den där hita landen. Det var bara för att jag skulle vara tack som jag drömde alla anfaller. Vi kör klart den här matchen, sen kan vi avsluta. Den här videon kommer nog bli 11 minuter. Även om att match sammanlagt med tiden på videon och matchen. Vill ni se mer av det här så skriv gärna i kommentaren. Skriv och glöm inte att skriva i kommentaren om... Om ni vet hur man gör för att skjuta med bössorna. Det går bra. Jag går in. Är det här? Det är en fiende kvar. Vi kanske hinner med en till ändå. Det tror jag nog. Alltså det här rinner tror jag. Att ni är... Jag är ingen brissare. Vi vet att du är där inne, engelsmän. Man kan inte hoppa i det här nämligen.
Ja, vi vann! Det här hinner du ju med en till. Ja, nu dog alla. Tänk att jag överlevde kriget. Jag brukar inte överleva så ofta. Det är ganska svårt att överleva ett krig. Krigen är ganska farliga i det här spelet. Jag brukar oftast bli träffad av någon buss eller något. Vad var en sån där engelsman? Jaha, han kanske gömde sig vid lägret. Nu ska alla komma att återuppstå igen. Just, om man trycker på C går man ner på knä så här. Teglent och vis. Jag ska vänta med att aktivera bajonetten. Fransmännen väller in. Bajonetter. Ner med bajonetterna och framåt. Hoppas att det står liksom en massa engelsmän där inne som vill fightas med oss. Nej, det står ju typ inga engelsmän här inne. Har vi kanske dödat alla? Två engelsmän har dött. På så snabbt också. Vilka dåliga engelsmän. Upp med händerna, engelsmän. Ge upp era drillers. Det är inga engelsmän här inne. Två fransmän har dött. En engelsman! Döda honom! Han dog. De sköt honom. Alla. Ut med honom. Du ska dö, din mening. Just det här spel. Och där är alla engelsmän. Reträtt! Nej, jag dog. Såna fega. Han tittar i kikaren. Han borde skriva attack. De laddar sina bössor. För att gå. Han är en brissare. Som avsnittet har gått 13 minuter. Håll i käften så ses vi i nästa video.